Hej och välkomna till lektion 4 i Lärjungaskolan. Och idag ska vi tala om de fem förbunden, eller vi kommer egentligen idag att beröra fyra förbund. Och vi ser då i Bibeln att det finns 66 böcker som är uppdelade i Gamla testamentet och Nya testamentet. Men det finns ytterligare en dimension i det här och som kan hjälpa oss att förstå Bibeln på ett mycket, mycket bättre sätt. Och utan att inse vilket förbund som respektive bibelbok behandlar så öppnar vi upp för felaktiga tolkningar, vilket vi kan se ganska ofta. Olika förbund så gäller det olika regler, och känner du inte till de här olika reglerna som gäller för respektive förbund så är det väldigt lätt att bli förvirrad. Exempelvis så kan vi inte jämföra oss med Jobb. För Jobb hade ett helt annat förbund än vad vi har. Vi har ett oerhört mycket bättre förbund. Så det som drabbade Jobb kan inte drabba oss, för att det finns inte i vårt förbund att Gud skulle tillåta Satan att göra så. Nej, och då hade Satan makt också. Det har han inte längre. Så att vi behöver veta lite grann vilket förbund vi tillhör, för att kunna sätta in oss själva rätt, i rätt sammanhang. Och exempelvis då, Mose lag kan inte tillämpas på det nya förbundet. Det går inte. Tyvärr ser vi att det väldigt ofta sker, men det går faktiskt inte. Och Bibeln är, kan man säga, Guds nedskrivna resa via olika förbund. Eller man kan också kanske i modern tolkning säga avtal då med mänskligheten. Och att läsa Bibeln på detta sätt så delar in det i fem huvudsakliga förbund. Det första förbundet som omnämns är förbundet mellan Gud och Noa. Och det var ungefär 2300 år före Kristus, står i första Mosebok 4. Började egentligen med Noas släkttavla. Det andra, och det här fortsätter än idag. Vi vet ju regnbågen. Vi ser att det fortsätter. Förbund nummer två var mellan Gud och Abraham ungefär 1900 år före Kristus. Första Mosebok 15 så börjar det beskrivas. Och här, det fortsätter än idag. När man läser Matteus 1:1 så står det att Jesus är alltså uppfyllelsen och fortsättningen av både Abrahams och Davids förbund. Det tredje förbundet sen är mellan Gud och Moses. Det som kallas för det gamla förbundet. Egentligen är det först Gud Moses, sen blir det Gud Josua, eller judarna kan man säga istället. Men vi ska inte gå in för mycket detalj på det, men man brukar säga Moseförbund, och det är därför jag har skrivit upp mellan Gud och Moses. Det här börjar i andra Mosebok 19, och det håller på under en tidsperiod ungefär 1300-1400 år före Kristus till år 70. Så det är en ganska begränsad tidsperiod som det gamla förbundet gäller. Sen har du Davids förbund, och det började ungefär 1000 år före Kristus. Och det, som jag sa förut, det fortsätter än idag. Jesus uppfyllelsen av Davids förbund. Och sen har vi det nya förbundet som börjar med som är mellan Jesus och Fadern, och det började i samband med korsfästelsen då. Och det är alltså ungefär år 30 då, och det här är ju egentligen det som Nya testamentet handlar om, men hela Nya testamentet är inte hela Nya förbundet. Om vi backar många år, vi kan backa till ungefär Abrahams tid. Så när två kungar ingick i ett förbund så började de med att skriva ner bakgrunden, historien till förbundet, deras gemensamma historia. Och när förbundet var etablerat fortsatte de att skriva ner det som rörde förbundet, som släkttavlor, sånger, poesi, viktiga händelser. Och det här kallas då för förbundets kanon. Så det är alltså allting det som är runt omkring ett förbund, inte själva förbundet i sig, men allting som hör till. Nya testamentet är ett tydligt exempel på det. Nya förbundet börjar vid korset,
Men dess kanon börjar i Matteus 1:1 med berättelsen fram till korset, uppståndelsen efter korset, de 40 dagarna, pingsten, apostlagärningarna. Och nya förbundet är alltså en liten del av Nya testamentet. Resten är själva kanonen runt omkring. Och varje förbund alltså omges av sin egen kanon. Och på samma sätt i Gamla testamentet så är inte allt det gamla förbundet. Liksom att allt i det Nya testamentet inte är det nya förbundet. Frasen gamla förbundet omnämns på tre platser i Nya testamentet. I Andra Korinthierbrevet 3, Galaterbrevet 4 och Hebreerbrevet 8. Alltså gamla förbundet, Mose förbund. Det är inte det äldsta förbundet som ni ser här, va? Men det omnämns ändå som det gamla förbundet. I första Mosebok 1:1 börjar inte det gamla förbundet, utan det börjar först i andra Mosebok 20 när israeliterna kommer till berget Sinai och där får ta emot de 10 budorden. Och då har det gått 2800 år utan lag. Jag har gjort en liten tidsskala här. Den är inte perfekt tidsmässigt, för den har blivit väldigt konstig, men jag har markerat viktiga årtal här. Jag kan gå igenom de här årtalen här. Alltså, 2800 år utan lag. Sen har vi egentligen 1400 år med lag. David kommer mitt i det här. Abraham kommer strax före Mose då. Och sen har jag också markerat år 27 här, som är alltså det året som Jesus började verka. Och år 30 när han korsfästs. Och år 34 som handlar om när Stefanus stenades till döds, den första martyren. Och budskapet, evangeliet, började gå ut till hela världen. Och år 70 som är slutet på det gamla förbundet. Det är också kopplat då till de här stjärnbilderna som vi kommer att beröra i ett senare avsnitt. Vädurens tidsålder började när Abraham skulle offra Isak, och han istället fick han offra en vädur sen. Fortsatte fram till år 70. Fiskens tidsålder börjar i samband med Jesu födsel och håller idag på att avslutas. Ni vet att de första kristna tog fisken som symbol just för att man var på väg in i den tidsåldern. Idag är vi på väg in i vattumannens tidsålder, som handlar om den helige ande, och det är riktigt, riktigt bra. Det finns ingen konflikt mellan gamla testamentet och nya testamentet. Däremot finns det en konflikt mellan det gamla förbundet och det nya förbundet. När Paulus talar om att bokstaven dödar, hänvisar han till gamla förbundet och lagen. Och när han säger att Hagar måste kastas ut ur huset, alltså det gamla förbundet, bort med det gamla förbundet, nu är det nya förbundet som gäller. Så Paulus attackerar inte det gamla testamentet, utan han attackerar det gamla förbundet. Och i Hebreerbrevet 8 så sägs det väldigt tydligt att nya förbundet inte kommer att likna det gamla förbundet. Kom ihåg att Matteus 1:1 börjar, alltså när Jesus börjar sin gärning, så börjar han under det gamla förbundet. Det står också i Galaterbrevet 4:4 att Jesus föddes och växte upp under lagen, och han predikar under 3,5 år. Och han säger ingenting om det nya förbundet för vid sista måltiden. Han talar däremot väldigt mycket om Guds rike. Förbunden fastställdes ju ofta med blod. Jesus talar vid den sista måltiden om vad som kommer att ske nästa dag. Och på korset etableras det nya förbundet med Fadern. Och den här grunden måste etableras i oss. Alltså, det nya förbundet är ett förbund mellan Jesus och Fadern. Alla de här fem förbunden har olika innehåll, men det finns tre olika typer av förbund. Det finns ett välsignelseförbund där den starke välsignar den svaga. Den svaga behöver inte göra någonting, utan får bara del utav bara förmånen. Ett jämbördigt förbund, då har båda parter skyldigheter och rättigheter. Man kan säga att ett äktenskap ska vara ett jämbördigt förbund. Sen har du något som kallas basalförbund, och det är alltså
Det finns en sång från ABBA som heter The Winner Takes It All. Det här ska man säga, The Loser Gets It All. Det är alltså den som förlorar får betala allt. Vi har ett sånt typexempel på Tyskland då, som efter första världskriget fick en jätteskuld att betala till de vinnarna i kriget. Då. Så det är ett så kallat vasalförbund. Den svagare har alltså ingenting att säga till om. Om vi börjar titta på bara Noas förbund helt kort då. Så Noah hade aldrig sett regn. Det blev en radikal förändring av atmosfären efter syndafloden då. Plötsligt dyker det upp regn och det dödar alla i princip. Och varje gång det regnar så kommer ju Noah att få panik. Men och Gud visar sig och lovar att aldrig mer skicka en flod över jorden. Och det här är ingen lagbok, ett välsignelseförbund. Och han får regnbågen som en påminnelse om vad Gud har lovat. Så att i samband med regn så kommer också regnbågen. Okej, ja, vad skönt. Gud har ju lovat att aldrig komma med en sån flod över jorden igen. Ja. Sen har vi Abrahams förbund. Som har tre grundpelare kan man säga. Jag ska välsigna, alltså Gud ska välsigna honom. Jag ska göra ditt namn stort. Alla folk på jorden ska bli välsignade genom dig. Och det är ju genom avkomman Jesus. Så det här förbundet det fortsätter än idag. Och vi är delar av det här förbundet. För vi tillhör den här oräkneliga skaran egentligen som han pratar om då. Det finns inga regler. Det är ett rent välsignelseförbund. Abraham trodde på Gud och det gjorde honom rättfärdig. Inte att han följde några lagar. Utan han trodde på Gud och det är det som räknas. Va? Och för dig som är lite mer intresserad, om du tittar på Petrus andra predikan, så handlar det faktiskt om att Jesus uppfyller Abrahams förbund. Davids förbund sen, och det kom ungefär 1000 år före Kristus då. När David hade byggt sitt stora fina palats så ville han välsigna Gud. Han tyckte liksom att här ska bo jag i ett stort fint hus och Gud har bara ett tält. Så jag vill bygga ett stort fint hus åt Gud. Och han säger det till sin profet Natan, och Natan tycker först att det är en jättebra idé. Men på natten talar Gud till Natan och säger att det är inte vad Gud vill. För Gud tyckte att David hade alldeles för mycket blod på sina händer. Så Natan berättar detta för David. Men Natans svar innehåller någonting mycket intressant. Och man kan säga så här på lite modernt språk. Du vill bygga ett hus åt Gud, men Gud svarar: jag har aldrig bott i ett hus gjort av människohänder, men tack ändå. Istället bygger jag dig ett hus. En dynasti, inte ett hus alltså. Med en son på en evig tron. Inga regler eller förbehåll, utan ett välsignelseförbund. Förbundet kan sammanfattas i fyra punkter som faktiskt handlar om Jesus. Han ska bli stor. Han ska kallas den högste son. Herren Gud ska ge honom hans faders Davids tron eller dynasti. Han ska vara kung över Jakobs hus för evigt. Hans rike ska aldrig ta slut. Ganska bra va? Judarna var oerhört medvetna om detta förbund. I Matteus 1:1 visar då att även Jesus uppfyller Davids förbund. Ängeln berättar för Maria att Jesus är den som uppfyller Davids förbund genom att visa på de här fyra punkterna. Så när ängeln kommer och säger det här till Maria, då vet hon exakt vad det handlar om. Det handlar om Messias. Petrus första predikan handlar om att Jesus är den som uppfyller Davids förbund. Och så, har ni tänkt på de här frågorna som Jesus får i evangelierna? Är du han som ska komma, Davids son, förbarmar över oss? De visste vad det här handlade om. Va? Daniels profetia talar ju om att när Jesus skulle börja sin gärning. Och att han skulle dödas helt utblottad mitt i den. Och att slutet på den här perioden är år 34. Sen har vi då Mose förbund då.
Och i andra Mosebok kapitel 19 så talar Gud till Israels folk. Jag ska vara er Gud, ni ska vara mitt folk, jag ska göra er till präster för andra nationer så att alla kommer att känna mig. Det låter fantastiskt. Men det är tyvärr inte vad som sedan sker. Gud ville alltså att de skulle vara en nation av präster. En präst behöver inte strida. De skulle bara få leva i fred. De skulle vara en välsignelse för andra nationer. De skulle ha direktkontakter med Gud. Ganska bra, va? Och han säger till och med att han själv, Gud själv, skulle driva ut kanoniterna från det förlovade landet åt dem. Alltså ett jättebra förslag. Men nu var de 10 generationer från Josef och hade i princip inte haft någon kontakt med Gud under tiden i Egypten. De var vana att vara slavar. Och det hade alltså inte blivit en familjesläkt för dem längre, utan en religion egentligen. De här judarna som fördes ut ur, eller israeliterna som fördes ut ur Egypten. De står vid berget med Guds fantastiska erbjudande. Och sen kan vi läsa i 5 Mosebok 40 år senare, så skriver de ner lite mer detaljer kring det här. I 5 Mosebok 5. Och det står att under 3 dagar så förberedde de sig för att möta Gud. Och då under tiden så kom de Israels äldste till Mose och sa, och var mycket rädda, sa: vi har sett Gud och överlevt, men låt honom inte fortsätta tala till oss, för då kommer vi att dö. Men Mose, du kan väl gå till Gud och hämta reglerna, så lovar vi att följa dem. Och innan detta möte var det meningen att hela nationen skulle gått upp på berget, men nu ändrar sig, så nu går bara Mose upp. Så detta erbjudande att få direkt tillträde till Gud, det ratar dem. De var rädda. Så de ber Mose bli medlare. De ville alltså ha en relation med regelboken istället för med Gud. Tänk till lite grann. Regelboken var sten. Och när vi kommer till Hesekiel 36 säger han att de har fått hjärtan av sten. De två blir ett. Relationen med stentavlorna gör att deras hjärtan blir som sten. Så Gud erbjuder dem ett välsignelseförbund. Men deras slavsinnen trycker tillbaka det. Och de begär istället ett jämbördigt förbund. På den tiden ingicks många partnerskap mellan olika folk. Och det gick kortfattat till som att båda folkens kungar kom överens om ett avtal. Så de skrev ner i 2 identiska exemplar. Det vet ni, gör vi idag med. När vi skriver avtal så skriver vi 2 identiska exemplar för var deras partner ska ta sitt. Då. Men på den tiden så tog de med sig sitt exemplar till det egna templet. För alla kungar hade egna tempel. De hade egna förbundsarkar. Ja. Så det var inte bara Israel som hade en ark, utan det hade alla. Och de stoppade ner det här förbundet i arken. Och då var tanken så här att ja, de trodde ju inte på den andra partners gud, men deras egen gud trodde de på. Så att skulle de bryta mot avtalet så skulle deras egen gud straffa dem. Så det var grejen här. Men för Israels del här så blev det lite knepigt, för Gud var ju på båda sidor på ett sätt i det här avtalet. Han var ju deras Gud, så han skulle straffa dem om de bröt avtalet, samtidigt som avtalet var med honom på andra sidan. Så han blev tvingad att bli bestraffare. Hade han inte gått till rätta med dem så hade han inte varit rättfärdig. För rättfärdig innebär att man följer det avtalet. Judarna hade inga problem med att han straffade dem. För att deras tankesätt var att Gud är god oavsett. Och om vi gör fel så kommer vi bli straffade. Det innebär inte att Gud skulle vara ond, utan det innebär bara att Gud gör det han ska göra. Då får de 10 budorden här nu då. Och de börjar då en fruktansvärd period egentligen, 40 år i ökningen. Och Gud blir så trött på dem så att 2 gånger kommer han till Mose och säger: Mose, låt mig döda dem, jag vill börja om på nytt med dig. Det kommer att bli bra, kan jag döda dem? Alltså
Gud har en konversation med Moses om det här. Och Moses svarar ena gången, det kommer att ställa dig dålig dag. Tänk på vad kommer de att säga i Egypten. Ja, du kunde få dem ut ur Egypten, men sen bara för att döda dem i efterhand. Det ser inte bra ut. Och andra gången så säger han så här, tänk på Abraham, du har ju lovat Abraham, Abrahams förbund, Abraham var väl bra. Så att Gud ändrar sig, Gud går att kommunicera med, Gud har känslor. Sen när vi tittar lite mer på femte Mosebok så är det övergången från Mose till Josua. Och för att reglerna i ett förbund ska kunna ändras så måste den ena parten först dö. Och det här sker ju att det blir en förändring i och med att Moses dör då. Och Mose, i femte Mosebok så har vi egentligen den nya lagboken där man går då från de här 10 reglerna som man hade på stentavlorna till 617 regler. En stor nedgradering för judarna, och nu blir förbundet ett vasalförbund. De har ingenting att säga till om längre, utan gör de bra saker så vill de välsigna det. Gör de dåliga saker så drabbas de av förbannelse. Det är det som det här avtalet går ut på då. Och om ni bryter mot reglerna kommer ni att straffas. Och femte Mosebok är en helig skrift, eftersom den är den högsta auktoriteten. Ett styrande dokument som ingår i det gamla förbundet. Men detta gäller inte för det nya förbundet. För i det nya förbundet har vi inga styrande dokument. I det nya förbundet är vår högsta auktoritet Jesus. Och i slutet av femte Mosebok så talar Gud om att de kommer att misslyckas. De kommer att tillbe andra nationers gudar och bli deras slavar. Vi har ju både Babylon och Syrien. Men jag kommer att föra er tillbaka och återupprätta er, vilket Nehemja och Esra beskriver. Men efter detta, säger sen Gud, så kommer jag till er och låta omskära era hjärtan. Och det är vad Jesus gör i det nya förbundet via den helige ande. I Apostlagärningarna 7 berättar ju Stefanos om det gamla testamentet. Och slutet av sitt tal så säger han i vers 51 till judarna att de är hårdnackade, oomskurna till sina hjärtan. Så han går in här på en känslig punkt för dem. Han säger, ni missade löftet i femte Mosebok. Genom att missa Jesus så missar ni det som femte Mosebok lovat er. Sedan ser han Jesus och berättar detta för dem. Och han blir då den första martyren. Så han stenas när han talar om sanningen för dem. Och det slutar på den här sjuårsperioden som David profeterar om. Och det börjar med, som börjar med att Jesus börjar verka korsfäst mitt i perioden. Avslutat med Stefanus död. Nu börjar budskapet spridas ut även till hedningarna. Denna tidpunkt betydelse är för oss kristna ganska lätt att missa, men jag tycker den är väldigt, väldigt viktig. Gud ville att judarna skulle vara präster för andra nationer, inte krigare. Alla skulle ha en direkt relation med Gud och de skulle representera honom inför andra nationer, men de vågade inte. Så de fick dem en 1400 år lång fruktansvärd vandring i det gamla förbundet, och de väntade på slutet på den här tidsåldern. Alltså, och då pratar man om vädurens tidsålder som var kopplad ihop med det gamla förbundets slut då. I början på första århundradet, när större delen av framförallt Nya testamentet skrevs då, så var man väldigt medveten om ett skifte i tidsåldrar. Den nuvarande onda som var på väg att försvinna och den nya härliga tidsåldern, alltså fiskens tidsålder, som ska vara en period av Guds rikes utbredande. Ordet för tidsålder, aion, och det är alltså en period på ungefär 2150 år, omnämns 165 gånger i Nya testamentet, men tyvärr är ofta missförstådd och därmed felöversatt. Men mer om detta i en kommande lektion. Tack.